följer du med här? Mål nummer 534. Jan Fridolfsson anklagas för förargelseväckande beteende på allmän plats. Målet avgörs av överdomare Bror Stenman som är med oss på telefon. Jag tycker mycket illa om Jan Stolpsbergs repertoar som är ryset torftig. Jag tycker inte om väsljudet. Usch, det är en gräshistoria. Ja, jag tyckte att jag ville ha historisk bakgrund till allt det här. Mm. För att han fattade ingenting som gick utöver hans egen musik framåt. Han har fått 45 år. Nej! Det här kommer bli ditt hem i framtiden. Hur jävla ska den här marodören få? Hon lär det. Haha! Nej! Ta hit mitt dragspel! Ha! Vad jävligt låter! Hejdå!